Oj, nu minns inte jag vilken bana jag körde senare. Det var väl Mirage som vanligt. Var det på smurf? Jag tror fan det. Ej, V2. Let's fucking go. Jag har inte Prime. Har du inte? Nej. Bang! Va, jag trodde jag skulle vara sista. Åh, vad är det för jävla ryss alltså? Ett polack eller vad? Åh, oh, va? Jaha, okej. Okay. Alltså frågan är om man ska dra fram skärmen nu, för man ska ändå trolleria. Jävla högt sensor. Nu ska vi kolla var de här kommer ifrån, de vårt lag. Åh nej! I'm a girl! Okej, nu kör vi, nu kör vi. Kom igen, 3, 2, ja men sluta, 7. Va? Jaha. Ja, han joinar inte. Åh, jaha. Good game. Vad fan betyder F-U-G-G-E? Fugge, det är Mattes katt. Eller Joens katt. Han skrev, Matte skrev det till mig, vad fugge. Ska jag bara fugge. Antingen möter vi samt, eller de vi kom med, eller så kommer vi komma med dem igen. Nej, det är han igen! Det är han igen! Åh nej! Hallå, hallå igen. Nej, det är ny snubbe. En polack, en polack. Okej, okay, jag säger. Hallå guys. Hello team. Where are you from? Hello. Where are you from? I am from Poland. Nice. Me too. Okej, jag vet inte riktigt vad målet är med den här matchen, men vi ska kill. Okay. Jag ska ha knife. Wait, awesome, what the fuck? Kom igen! Hey! Good job guys, good job! Vi ska köra skarre! Jag har inte kommit till mig. 360. Oh lol! Lol! Oh my god! Nej! Oh! Nej! Han tajmar, nej! Nej! Sensei! Men vi trickshotade det. Faceclan. Okej. One, two, vi hade ju vår karriär. Ja, jag och Anton hade fan kodkran och vi spelade kod för typ såhär 5 år sedan. Very nice, very nice green. Green, can you say something? Like, black or something? Oh my god, det är folk här! Nej, han är low. Amen, he's going amen. Han är mitt. Kolla! Jag bara trollar. He's amen. Nej! Du trollade ju mig. Ja, men det var inte meningen. Jag ville såhär, ja. Oj, träffade någon? Jag tror det. Nej, det gjorde inte. Jag tror fan det klev på B. Ja, det är det. Ja, för planta nu. Nu har vi pärra, nu kan vi köpa scout nästa det där. Jävlar, vad rädd jag blev! Green, can you drop me scout? Scout! Jag fick en skarre! I want a skarre! Och så köper jag AK! Jag köper skarre själv nu. Fan, de vill inte droppa mig! Men jag har ingen såhär kev nu, är det granater? I'm MVP! No, you don't have a scout! Ja, oj. Åh, herregud, jag dör nu! Oh! Jag dör knife! Det plantar på dörr! Nej! Vad fan, vad snabbt! Yellow, what the fuck? Oh, what the fuck, yellow? Han har avgått. Oh, det är så hon! Nej, vad gör jag? Kan ni maybe boost me? Team win! Eller så han pingwing som har fått en bin. Bakom Anton, hjälp! Nej, fan! Han säger, can you drop me scout? Scout! Drop me, sensei! Scout! Scout! Sniper! Hello, man! Why not drop me? Alltså jag har ashög sens. Jag med, så jag kan inte hantera detta. Win team! Oh. Hey! No. You don't drop me. Scout. You want scout. AVP, I mean. Jag ska slänga över. Fy fan, vi är dumma. Mamma. Fuck you, AVP! Kolla, han globar på. Vad kolla Arjan här. Kolla Arjan här. Jag blir dåligt team. What the fuck team? Team noob. Bakom. Hjälp. Två där. Nej. Vad gör jag? Bara team. Två. Fuck you team. Två i AFK. Oh, vad gör vårt lag? Vad gör de här två? Blue, can you boost me? Can you boost me here? Blue, boost. Oh, han gör det. Boost. Oh my god. What the fuck? Oh, lol. Oj. Lol. Kör.
Nej! Det är två där, det är två där, det är två där. Okej, jag flashar. Nej! Det är två där, det är två där. Sista, sista sagt. Åh! You want the scout, AVP? Vi har AVP. Ska jag ringa över? Ja. Titta bara, kom här. Så bara, kom. Han kommer springa efter dig. Is in. Blu, kom. AVP, kom. Han vet det igen. Kan man planta på den här lådan? Nej, kan. Han kommer. Åh nej! Åh, vad dålig han är! Blue, kan ni boost? Blue. Okay. Vi skjuter nu, en gång i pannan bara. Sorry. Oh! Åh nej, nu kommer jag ta botten och mörda mig. Åh nej! Ah! Han jagar honom! Smoka. Why? Han söker susla mig. Det var jag. Nice man. Oh, hello Green. Att de måste hatas. Ja. Green. Where have you been? It's B. What? It's B? No, we are T. It's Bobby. It's Bobby from Norway. Har du Robin Skarre? Ja. Det droppar mig. Tack. Green kan droppa Skarre. En karre. Garre. Han droppade bomben till mig. Nej, sensei my man, what the fuck. Alltså, man tänker så att de borde ändå ligga på ett bra sätt, våra mates, men gör ju inte. Nej, eller hur? Det är på mig, de kommer av mig, gå in där och göm dig. Okej, inte. Då kommer vi tro att botten så öppnar han. Anton! Chilla, dö Anton. Låt dem planta. Tja, ett Samuel. Fuse. Sa han det, Fuse? Nej! Var kvar? Han kunde inte kvitta. Kommer ni? Jag taggar mitt knä. Oh! jag ska deffa ut när de har dragit. Ja. Sätt dig höger. Ja, kolla inte här. Åh nej. Don't scream, sniper. What you do? Fuck! Ja, jävla stream snipers. Bot is... What the fuck? Sorry. Jävla krokodil. Att... krokodil. Att någonting att du... Kolla, gud, de går runt och knivar där. En skadad. Truck! Move, blue. What the? Aj, sluta. Oh. Nej, alltså jag hatar blå. Dumma jävla kärringjävel. What the fuck? Oh, ah, oh jävla. Oh, du fick jag. Oh jävlar, jag hack. Wow. Nej! Det är sjuka att vi vinner där. Och vi trollar ju runt som, jag vet inte vad. Nice. No. Nej, så han nice, precis. Ja. Oh. Nice. No. Aj! Jag tog... Vad var det här då? Den har du inte unboxat. Oh! Oj. Ska vi ta ett bad? Vad gör han? Vad gör han? Vilken jävla global taktik. Smaka lite på elden alltså. Ska vi gå och try your mode och bara vinna? Ja, nu går vi try mode och vinner. Let's go, nu ska vi istället. Vi är faktiskt bra. Ni som kollar på videon och tänker bara, fy fan vad ni suger och är dåliga, dumma. Kolla nu här. 3 hopp, 7 hopp. Alltså det där är ett bra, det är sickligt! Okej, vi klipper när vi sa try mode. Okej, nu vinner vi! Folk kommer säkert klaga på den här videon att vi förstör så att de förlorar. Men du går fucking etta. Alltså, ge mig bort fan. Vem står han kvar där? Mid.
Och han dör också av en, åh fy fan. Åh nej, han är, åh men. Nej! NEJ! Vad gör du? Jag torkar. Alltså de håller så nej. Ja, vad tråkiga mate. Ja, GG. Ja, GG fan! Vi lämnar gamet fan. Det är sista rundan typ. Måste du gömma sig i T-spawn. Vad är målet? Han har ingen kit. Nej, han choker. GG. Ja, då han smurfar inte lite. Han smurfar inte lite. Det var det gamet. Tack för oss. Ha en bra dag. Hej. Hej.